Dags för tävling. Lite nervös? Lugn, jag har tipsen för dig. Vi tittar närmare på träning och kost. Det är 3 dagar kvar till löpartävlingen. Träningen är gjord. Du kan inte direkt förbättra din kondition. Men det finns flera saker som du kan göra för att toppa formen och vara ditt bästa jag på tävlingsdagen. Idag kan det vara en jättebra idé att köra ett kortare pass med några fartökningar och i en terräng som liknar loppet som du ska springa. Lite flås, absolut, men du ska inte bli sliten. Se det här lite som ett inspirationspass för dina ben om vad som komma skall. Rödbetor och spenat, det är bra mat för löpare. Och det beror på att de innehåller nitrat, som i kroppen kan omvandlas till kväveoxid, som i sin tur har en prestationshöjande effekt. Att äta nitratrika grönsaker veckan innan ett lopp kan absolut förbättra din prestation. Men de innehåller också vissa fiber som vissa magar inte klarar så bra, så pröva i god tid. Tips på en riktigt bra middag. Laxfilé med råris, rödbetorna, spenaten och även pumpakärnor som är rika på magnesium, en viktig mineral för löpare. 2 dagar innan loppet ska du fortsätta fokus på kolhydraterna och köra på en riktig näringsbomb till middag. En krämig spenatsoppa med kokosmjölk, några rediga surdegsmackor med avokado och kokta ägg. Idag kan du undvika hård träning, men du får gärna röra på dig. Det är alltid en investering för löpare att träna på sin rörlighet och sin andning. Så varför inte köra ett kort rörlighetspass och några andningsövningar? Magsmältningen, den påverkas av nervositet. Därför är det bra att dagen innan loppet äta lättsmält mat som du är van vid och som din mage klarar av. En stor portion ugnsrostad sötpotatis är en fantastisk kolhydratkälla. En kycklingfilé ger dig utmärkt protein och fetaoströran lite extra salt. Och lägg gärna till en matig sallad. Idag behöver du verkligen inte träna. Men det är bra att ha en kort jogg för att värma upp kroppen inför morgondagen. Lite rörlighetsträning för höfter och rygg kan också göra gott. Prioritera sömnen även om det känns svårt. Och glöm inte den mentala aspekten. Tänk en stark och positiv målbild innan du somnar. Lycka till! Löpning är en träningsform som blir mer och mer populär. Men springer man på fel sätt så finns det en risk att man skadar sig. Det är inte bara nybörjare som kan få besvär när de börjar springa, utan det händer även den vana löparen. Och de vanligaste skadorna är hälsporre, hälseninflammation, man kan ha besvär från benhinnorna och knäbesvär. Gemensamt för de här är att de oftast uppkommer efter någon form av överbelastning. Strukturerna är helt enkelt inte vana vid den stress de utsätts för. Sen pratar man även om yttre och inre faktorer. Och de yttre kan till exempel vara för snabbt stegrad träning. Det kan vara för kort vila mellan passen. Och det kan vara dålig utrustning. Och i det här fallet då en sko som är väldigt sliten eller rent av inte passar personens anatomiska förutsättningar. Sen har vi de inre faktorerna och det kan vara anatomisk felställning. Det kan vara muskelsvaghet eller nedsatt rörlighet. Om man nu ådrar sig en skada så bör man avbryta träningen omedelbart.
Och för att på bästa sätt åtgärda det här så bör man kontakta en fysioterapeut som kan hjälpa till att kartlägga varför besvären har uppkommit och på så sätt ge personen en optimal rehabilitering. För att förhindra dessa skador ska du se över kroppens generella styrka och rörlighet. Se även till att träna löpspecifikt för att optimera löpsteget. Variera träningen, men framförallt, börja långsamt. En stark core och hållning kan göra hela skillnaden för din löpning. Och sit-ups och plankor i all ära, men vill du ge din magmuskulatur en riktig utmaning, då ska du spana in Hollywood-kändisarnas nya favoritträning, B-core. Hi, Matt. Hi. So tell me, what is this? This is a megaformer. Oh my god. Nice and easy. Okay. We can work you any different way on it. Basically, what we're doing is using various resistance and cables and straps to get different angles on your body, and every single movement goes directly through the core. So it's always engaging the core. And I try to focus a lot on my running these days. Yeah. So how would this workout improve my running? Well, basically what it would do is it would create the little muscles, it would give them more tissue so that you'd be able to move faster. In other words, when you're really kind of hitting your wall, when you get to like kilometer number 5 or 6, this guy will help you get the muscles really strong. The tiny ones that you're not using as much, it'll get them way stronger, so you'll feel more powerful. And I've heard that in the States it's become hugely popular, and celebrities such as Sofia Vergara, Kim Kardashian, and even the First Lady Michelle Obama are huge fans. Yeah, absolutely. It's become really big. I haven't trained any of the Obamas, but it's really, really strategic in that it'll give you exactly what you want in a short amount of time if you can make it. Twist the right shoulder, lift the hands, 3, 2, all right, slowly release, nice and easy. Okay, I'm done. You are? Yeah, I've seen on my Instagram that a few people are hashtagging this with torture bench. Do you think that's a fair description? To a degree, yeah, it's a little bit torture, but it's a good kind of torture because every day you're gonna get a little bit better right where you need it the most. So you get stronger every day? Stronger every day. Good, thank you so much. You're welcome. It was fun, but hard. Lidingöloppet är ju ett klassiskt svenskt kraftprov. Och om det här är din första gång som du springer de 30 kilometerna så vill jag komma med lite tips till dig. Jag tycker att det kan vara bra att dela upp loppet i 3 lika långa delar. Den första delen, starten, här är det lätt att överskatta sin förmåga lite grann. För det går snabbt och det är stressigt och alla är fräscha i början. Och det är värt att tänka på att det är många kilometer kvar till mål och att man ska hålla igen lite grann på farten. Den andra milen kan faktiskt vara den jobbigaste av de 3. Man har sprungit en ganska bra bit men är fortfarande långt kvar till mål. Och här börjar loppet också bli kuperat. Branta men ganska korta backar. Så att om man kan tänka på att kunna släppa på lite utförsbackarna, släppa lite på handbromsen och inte bromsa sig fram i spåret, så har man vunnit väldigt mycket under mil nummer 2. Sista milen på Lidingöloppet är ju då loppet verkligen börjar. Det är då vi har de längsta och de tuffaste backarna. Med 5 kilometer kvar så har vi den beryktade Abborrbacken. Men med 2 kilometer kvar, då har vi en backen som kanske inte många riktigt känner till, som kallas för Karinsbacken. Båda de här backarna är väldigt tuffa och hårda. Och det gäller att ha sparat och hushållit med krafterna så att man kommer in hela vägen in i mål.